Är det någonting för den som skulle vilja starta en ställplats? Kanske på gården eller tipsa kommunen? Elstolpar, latrintömning, gråvattentömning, mynta i tomater. Nu finns också korta i tomater, vilket är kanske desto vanligare. Med allt i ett. Många av de här har man sett tidigare. När man har varit ute och rest. Betala i tomater, korta i tomater. Inbyggda säkringar. Freizeit Reich har också instruktioner för hur man kan starta sin ställplats och vad som man ska tänka på.